Hej Youtube. En advokat på Östermalm i Stockholm smetade hundbajs på sin grannes bil. Anledningen? Ett infekterat bråk i bostadsrättsföreningen. Nu döms mannen för ofredande och ska betala dagsböter på totalt 23 000 kronor. Först nekade advokaten till brott, men när han fick se övervakningsbilderna så erkände han att han faktiskt hade smetat hundbajs på sin grannes bil på Östermalm.